will prevail. Je suis Charlie. Nu Jonathan Lundqvist som är ordförande för den svenska Jag hör hellre stående än lever på knä. Det är så chefredaktör på Charlie. I intervjun var han till kanske lämna. Men så är det precis som de flesta. Det är lätt att säga att man är för yttrandefrihet, men svårare att leva efter den. För yttrandefriheten handlar inte bara om det. Inte bara om att du ska få säga vad du vill. Alla vill försvara rätten att uttrycka det man själva står för. Och alla vill ha rätten att höra det man själv tycker. Men yttrandefriheten kräver också saker. Att du ibland får höra, läsa eller se saker som du inte håller med om. Saker som du avskyr. Saker som rubbar din världssyn och som gör dig upprörd eller arg. Yttrandefriheten som princip kräver av dig att du skakar av dig och går vidare. Att sträcka sig efter vapen för att tysta röster gör oss alla fattigare. Oavsett om det vapnet är en Kalashnikov eller lagarna. Vi har samlats här idag för att sörja de människor som dödades i Åsnes, men också för att hedra den princip som de dog för. Och för att påminnas om att andra just nu hotas på samma sätt. De hotas av människor som inte respekterar principen. I Sverige, i Europa, i världen. Allt på grund av bilder, karikatyrer. Vi har samlats här för att ingen vill leva på knä. Yttrandefriheten är rätten att häckla makthavare, kritisera idéer, driva med religioner, vara fredlig, slå uppåt, slå neråt. I alla samhällen finns yttrandefrihet för det som accepterar. Det som faller innanför det anständiga. Och som avgör hur vi behandlar de som faller utanför. De obekväma, provokatörerna, de politiskt extrema, satirikerna, de annorlunda, de jobbiga och de envisa. De som tittar på världen på ett